Tjenare, tjenare kompare, välkommen till en helt ny video här på min kanal. Och innan den här avsnittet utom min NERP-serie börjar så vill jag bara säga några små saker. Först och främst, vad kul att det faktiskt är folk som tittar på min NERP-serie, för jag tycker att det är jävligt kul att spela just 5MRP. Jag trodde faktiskt inte det innan jag började, men jag är totalt fast. Jag spelar hela jädra tiden, så ja, ni får inte glömma att lämna likes och sådär, för det är väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt för att algoritmen ska funka på YouTube. Och det jag egentligen tänkte säga här är att det var jävligt länge sedan jag satt framför en facecam. Men anledningen till varför jag inte använder facecam i NERP-serien är just för att ja, jag vill kunna slappna av och bara njuta av att spela. Och jag spelar ju typ så här 7-8 timmar. Och att ha facecam på då är inte möjligt för att jag har inte så mycket batteri i min kamera. Men en till sak. Skulle du kunna skriva en kommentar nedanför om du vill att jag ska köra med leatherboxing eller inte? Leatherboxing är då de här som ni ser nu. Anledningen till varför jag kört med dem tidigare är för att jag har velat haft lite mer cinematisk, lite mer seriekänsla. Men det tycks vara så att folk inte tycker om det och vill ha lite mer av en gameplay feeling i den. I don't know, skriv nedanför. Nu ska vi sluta snacka. Idag så är det lite roliga saker. Den tragiska natten är över helt enkelt. Nu kör vi. Passar mina fälgar? Ser du inte? Ja, det gör de. Du har Mersha fälla, va? Ja, det var Mersha fälla som är nu, mannen. Nej, nu åker jag ifrån. Ja, fy fan. Nej, vi ska åka tanka. Jaså, du Bonte, tycker du Mersha fälla passar på den här biten? Nej, jag såg faktiskt inte att det var Mersha märker den biten först. Det var vackert. Men annars får de frösa igen. Ja, hade det inte varit Mersha märker så hade de faktiskt passat jättefint. Ja, vad fan Pontus, ska inte du jobba med bildesign? Det borde väl du liksom ha någon koll. Jag kan ingenting. Fan, säg det. Men jävlar. Nu har du bilen på igen. Fan, nu spränger ja. Snart. Ja, men det är för gott. Bra stämning. Gör du sånt? Isabella och Simon mår väl hyggligt i alla fall. Ja, jag försökte skriva till henne tidigare men inte fått något svar. Ja, nej, hon skulle göra en massa annat, vet fan. Ja, men bra. Du har snackat med dem i alla fall. Ja, jag snackar också med Beck om hans kollegor. Ja, ja. Fan, jag ursäkt. Däcka som fan på din jävla säng, alltså. Jo. Ursäkten de var att varför de inte grep Edden när han väl var på sjukan var för att hans polare var där och de är säkert beväpnade så vi vågade inte. Ja, men va fan, då var det bara kalla förstärkning. Vad är det som är svårt med det? Ja, men jag tror de var den enda snutarna i tjänst. Ja, men jo i och för sig. Var ska vi ta vägen nu då? Eller? Va? Men var ska vi ta vägen? Jag vet inte. Hepp. Ja, då rullar vi bara. Det är som att det däck sticker ut lite mer på ena sidan. Jag kanske ska åka till mekanomen. Jävla hårdlåda det där. Vad fan gör det alltså? Ser lite intryck där i hörnet också, tycker jag. Lite kanske. Ser ut som du har kört på typ några tidningsställ och lite parkeringsautomater. Eller kör du smaka på 30 mm spacers eller någonting. Ja, jo. Ja, det är nog fan mer än så. 100 mm spacers sådär. Åh, jävlar. Åh, fy fan. Det var att det inte får punkt. Den är ju slipad som fan på skärmkanten. Det man vill ha, vet du. Det var nu ute efter. Ja, oh, precis. Åh, oh, jävlar, nu är Bosse här. Jävla kidnappar den Bosse. Hallå. Du fan, Bosse, jag behöver hjälp med bilen. Ja, gillar det. Nu ska han snuska sig. Ja, fan. Kepan på idag? Ja, jag känner att det passar lite mer till den här outfiten kanske. Ja, det gör det. Vad innan jag köpte lite mer kläder under åskvädret. Du fan, den är stark, den jävla Erik alltså. Satan. Ja. Erik, han är stark som ett jävla... Jag gymmar varje dag alltså. Du, jag ser.
Du, jag ska få lite hjälp med dimmaken. Men du, Bosse, det är jag som är Johan förresten. Ajman. Gick bra där på att se. Men, Erik, för helvete. Jag känner lite flexing. Åh! Oh. Fan, är du igång igen? Ta på dig tröjan för i helvete. Ursäkta. Se ju rebena på dig för i helvete. Du, nu. Du, jag har det tid, eller? Underbart. Vart fan ska du då? Jag? Mm. Nej, jag ska snacka med Johan bara. Låter professionellt när man säger möte, vet du. Oh, jävlar, ska ni ha möte? Nu ska vi ha såhär paperwork, det är ett allvarligt möte, det är mycket som ska göras och det är inte jävla hjärna som krävs. Du, Bosse, har du gjort av med Edvard? Vad sa du? Har du gjort av med Edvard? Edvard, nej. Nej, nej, okej. Nej, men du och jag ska surra lite sen, det är... jag glömde det tidigare. Nu. Ja, fan, du kontaktar mig aldrig. Nej, jag har ingen bra bortförklaring egentligen. Nej. Mer än att Erik inte svarar när jag ringer till han. Va? Det är samma. När då? Får se här, för 3 minuter sen ringde det 4 gånger. Men jag ser det nu, men det är ljudlöst av någon jävla anledning. Låter stabilt med hammaren. Ja, jävlar. Han är duktig. Jag känner mig trodde när polacken fixar min bil, alltså. Det var väl han som fixade den igår också, var det inte? Du, det var det nog. Ja, då när det var så jävla bulig. Ja, jävlar. Han löser det alldeles utmärkt. Han är duktig på lack. Oh. Mm-hmm. Fan, jag känner mig seg alltså. Du är på samma plan nu. Vart du lite halvsent igår? Ja, oh. Det blev en jävla kvällnatt igår. Så var det någon idiot som lade sig och sov här inne igår också. Så när jag vaknade i morse så stod han här inlåst och helt lös. Stabilt. Då har ni sett den nya praktikanten utanför den. Ja, jag jävlar. Och gärna smäll från mig. Var är han? Kom. Fan. Praktikant. Jag lutar och pucklar på en stackars praktikant. Fan. Fan, känns som att jag sov halva jävla dagen. Så jävla skönt att sova i en säng för en gångs skull. Ja, du har sovit på soffan annars. Ja, eller? Jo. Ja, ja. Jag sover på lite varstans. Bänkar, allt möjligt skit. Jaha, ja. Fy fan. Mm, ja, nu fick jag låna ditt gästrum i alla fall. Det var lite bekvämare. Jo. Han är ju svart mekaniker, så jobbet kanske inte blir 110, men... Nej. En jävla rasist. Han skrek, din jävla rasist. Vem? Jarroslav. Jag har inte sa du någonting, va? Första kingen, alltså. Va? Du sa ingenting, va? Nej. 5 500 extra på bonusen, så har jag inte sagt något. Va? Nej, men du sa väl ingenting, eller? Jag skrek jävla rasist. Gjorde du det? Ja. Det var den bonusen nu. Men du, Jarro. Ingen för Jarroslav. Jarroslav. Fan, är det Bennys dag? Ja. 12 500 kan du slå. Kommer bonka ner med rörtången. Vad sa ni? Det minsta ni betalade var 12, eller va? Nu går med din jävla rörtång igen. Ja, men... Jag har 1 000, sa du. Lös det. Va? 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 Vad säger du? Ja. Ja. Mm. Oj. Hade du på känn? Du, den är fan ljudlös alltså. Ja, jag fattar inte alltså. Prova det 2 gånger. Ja. Jo, det var ljudlöst. Jo. Men ring på mig då, jag har ljud. Ring på mig, jag har ljud. Ja, men det är säkert, jag har ljud. Ring! Nej, ingen som vill ringa stackars Johan. Hade du inte. Nej, men fan, jag hade ju det. Fan, men vi ringde för en stund sen. Ringer vi Svante? Ja, det är skumt där. Svante, har du ljud? Svante? Nej, fan, inte en signal, jävel. What the fuck? Tobbe? Jarro? Ja. Nej, inte du heller. Nej.
Satan vad det ringer i fickan. Han hade ljud. Du kan låna den där jävla signaljäveln alltså. Helvete, jag satan på 30%. Nog. Det hjälper ju inte. Du, Bosse. Ja. Du prylade inte på praktikanten där ute va? Vad sa du? Du prylade inte på praktikanten där ute innan va? Nej. Nej, för jag prylade han för en kvart sen, jag tänkte du. Han behöver inte mer. Fan så, prilla. Han behöver inte mer. Är du polack? Vem är polack? Va? Du. Ja, just det. Ja, just det. Jobbar skändare fortfarande. Det är inte alltid så lätt att komma ihåg. Jag har bott i Sverige så länge nu. Och så på att se vad han heter. Jag tror ni vet vad han heter, eller? Det finns en polis i nästan som inte vet vad han heter, om man säger så. Fan vad han kallar mig. Coleslaw. Coleslaw, just det. Det är fan fint, ja. Ja, det är gott som fan. Coleslaw passin. Men med. Ja, vad fan demonaken är klar i alla fall. Skitbra. Jag var ute och kraschade igen och kom tillbaka. Ja, för fan. Mer pengar till. Ja, det, jag kan säga att det är inte mycket plåt kvar att slå på nu. Det är jävlar i det tunt med plåt nu när jag har rättat ut buklar 2 dagar i rad på. Ja, för fan, jag klarar det. Nu har ni inte ljudlöst längre eller vad? Att rösta mina låtar kanske inte gör dig rik, men enda sättet för dig. Ny ringsignal. Men Bosse, ska vi snacka lite eller? Jajamän. Den här gången så var det inte ditt fel, det var ju faktiskt ett sånt här tidningsstånd som stod i vägen. Ja, ja, exakt. Alltså det, fan, det här kan ju inte läggas på mig. Ja, det bara flög rakt ut alltså. Ja. 340 km i timme. Ja, för fan sjukt alltså. Tidningsståndet var ju. Helt galet alltså. Jag menar, fan, jag får snart skaffa en nya plåthammar. Slitet ut varenda jävel på din bil. Jo. Snart lägga på 20 kilo kemisk metall för att det ska hålla. Fan, ja, fan, det här blir inte billigt Pontus på måndag. Det är redan skyldig om 29 lax alltså. Det är 29 bara. Ja, plus 6000 från igår var det väl. Eller det som har räknat. Nej, det vet fan, det är Bosse, fråga honom. Bosse är inte mattesnill, men han tror att han är det, så jag låter han räkna för att jag tjänar mer på det. Ja, jag tror att det är typ 35000 nu eller något. Ja, det kan du stämma rätt. Ja. Det är lugnt. Oh ja. Från Bosse, han sätter mig på alla jävla jobb nu alltså. Ja, men det är bra. Då får du ju bra bonus. Jo, men det märks att han är vd. Han lyfter inte ett finger för jävels. Är det så? Nej, eller så är det bara för att han är lat. Han har ju fan inte gjort även om han var vanlig anställd. Bosse! Nej, jag ska. Bosse! Dina kollegor gular på dig. Ja. Planerna för ikväll då, grabbar. Ska ni ut och rave eller? Ja, kanske. Ja, vi får se. Movesen redan igång. Svante är redo. Jo då. Jag skulle vilja se den där stripklubben. Jag har inte varit där än. Åh jävlar. Ja, just det. Jag hörde talas om den igår. Jag har en lägenhet lite längre ner. Jag har en lägenhet lite längre ner med 4 slovakiska brudar och 3 polacker. Ja, du, det är bra då. Det är fan, står det här. Ska man åka och ta en Travis Scott-meny kanske? Ja, fan, jag hörde att man hade öppnat restaurang. Ja, vart? Ja, vi kan åka till en. Ha det gott, gubbar. Ha det. Detsamma. Ja. Lägga lagkryss. Ja, men då så. Ja, men ha det så bra också. Du, har det bra. Jag skickar över listan i morgon för dig. Du, jag löser det också. Yes, ha det fint. Allt är för arg. Kör vi till bilfilm och jag har 2 arga karl eller? Ja. Ska jag följa med och stå bakom och se lite arg ut? Ja. Oh, fan, otor. Det kan du göra. Lilla Svante står bakom. Hej. Inte vad fan ska du köra lagligt på med på mig? Ja, jag tänkte likadant. Det är fan inte en jävla här. Nej, men jag får överringa dem. Ska du sälja någon jävla boppet och någon jävla ambulans?
Alltså fy fan. Hallå? Hallå? Tjena, Erik. Tjena, vi är nere i bilfirman. Ja, ah, nice, vi har ju åker dit. Yes. Hej, hej. Hej, hej. Jag parkerar, jag. Ja, Erik som är inne. Mäktigt med effekt när man kör sådana där vändningar. Ja, vadå för fan. Fan, jag stod och rökte på sjukhuset. Ja, igår jag drog ju fan en bångjävel där in. Ja, i morse också. Nej, men vad fan. Stod med en sjukvårdare i Solomon och han rappade och så stod jag upp bredvid och rökte på. Ja, snyggt. Fatta på polisen rullar in nu. Det var bra snyggt alltså. Bara nej, det är medicinskt. Ja, oh, fy fan. Undrar om det är Molle. Vad fan tog han vägen igår alltså? Ja, oh, jävlar. Vad var det han hade gjort? Han hade skadat sig. Ja, det var något sånt han pratade om. Han hade ju tydligen också skrivit att det var några gangster som ville få med på roligheter. Åh, oh, herregud. Stackars Molle, vad fan. Ja. Det var en riktig stjärna alltså. Åh jävlar. Du Svante? Jajamensan. Jag ska ha en leverans på en moppe bara. Sen skulle vi kunna ta en intervju med någon sitt. Ja, det är klart. Kanonbra, kanonbra. Yes. Pontus, du sover lite och röker på parkeringen. Nej då. Det är en trumpet. Trumpet, jävla. Fy fan alltså. Min morsa hade gillat dig alltså. Ja, då ja. Hon gillar ju att säga få ett suga på rosa dillon innan man tar in det. Nu är du tyst. Ja. Bra, bra. Ja, jag vet att du saknar det. Saknar det dess. Jävlar. Varm andedräkt. Nej, oj. Vad fan. Alltså, de här fälgarna är inte dumma, men det är synd att det är mesh America. Alltså, fy fan. Alltså, kanske är så när man köper en så dyr bil, kanske man inte råd med riktiga fälgar. Nej, det är väl svårt att köra. Ja, du har fan tjena mig. Nej, fan, jag står och chillar på bilfirman här med några polare. Ja då, för fan, än så länge så håller jag mig stabil. Ja, det är lugnt, vet du. Vi står, ja, i princip alla Bennes grabbar och så har vi Svant där, va? Ny polare. Ja. Hej. Ja, det skär sig lite med den där lilla loggan där. Ja, gjorde jag ju tyvärr det. Lite tråkigt. Ja, ja. Men vad fan, det vill bara byta centrumkåpa. Jo, jag tycker också det, men nej, han är... Han vill åka runt och fake, låtsas att han har fake mesh här. Ja, men annars kör vi bara typ lägga någon lack på om man inte alltså, har kåpa. Alltså inte det här. Det här är väl för fan en Kina Ford. Ja, jo, det är en GT40 fast från... Ja, Kina. Nej, jag menar det är Bowser, va? Eller vad? Alltså, gas? Jag vet fan. Står det på gas? Fan, ja. Oh. Vem är det som kommer här? Dimman, AKI. Egal, är det. Jävlar. Har du fimpat snuten på? Ja, jo, jo. Tjena där! Tjena! Har du varit och snackat lite med dem eller? Ja, de tyckte inte jag skulle köra dem. Ah, fan vad tråkigt. Ja. Men ni får ju utöka utbudet på sådana tycker jag. Ja, ah, jo, jag ska höra med kommunen om det. Kan jag göra någon annan som man skulle kunna köra? Ja, absolut. Tjena! Tja! Ja. Är du taggad? Mm. Ja, kom. Köp min moppe nu. Du köper moppe? Fan, en blå och en röd demon och. Mm. Så förbannat sexiga. Ja, riktigt vackra. Man hade ju inte tackat nej liksom. Nej, jävlar, där var det dragigt. Det var bråttom du. Tror du? Ja, han fick bråttom åt andra håll.
fan vad många blåar det ute. Marcus, du får inte stoppa köttbullar i näsan. Sluta upp och stopp. Köttbullar i näsan, Marcus, du får inte stoppa köttbullar i näsan. Si sådär. Fan vad vacker musik. Ja, tack. Ja, ströget då. Jävla Carmeet har varit här. Åh, jävlar. Smaka efter sig. Ja, min 240 kommer ju bli den vackraste i hela stan. Fy fan, kommer några knottar där också. Oh, det här kunde slå till. Det hade kunnat bli jobb. Jävlar alltså. Hoja så förbannat sexer. Backa. Bam, Örjan. Han har lite ur. Jag fixade den här typ förra veckan. Så det, vad tycker han om det? Här är feta håll. Yes. Åker runt i en skyline och dunkar. Ja, jag fan, det är bra mycket förbi. Jag har mycket frågetecken. Jag hade fått göra det min 240, men i den där viren, nej. Nej, det håller inte. Åh, men den var fet. Har du gjort bra. Ja, fan. Vi stod länge och funderade på vad det skulle vara för lack på. Ja. Kom fram, det är ju typ vinröd eller någonting sånt. Där. Ja. Fan. Hello, MJ. Hello. Hey. How are you doing? I'm doing fine. How are you? Yes, very good. That's good. Jo. Fan, har du en till cykel nu? Ja, fyra cyklar. Jaha. Jag har en BMX, en cruiser, den här och en treebike. Har du köpt dem? Ja. Okej. Så har jag en moppe, två krossar och en epa. Ja, vi ska upp lite. Jaha, vad gör du då annars? Hur mår du? Jag väntar på Albin. Åh oh, nej. Vadå nej? Vad vill du mina? Våringen. Våringen. Ta tillbaka. Ja, det är den alltså, snyggaste hojen du någonsin kommer se. Vad ska du köpa nu då, Tommy? Torero. En Torero, vad fan är det? Ja, men det är vintage, du jävlar. Det går gratcha. Men om det finns någon veganer som man kan få ner lite kanske. Alltså är vi syskon på riktigt eller? Nej, tyvärr inte. Okej. Oj. Vad gör du? Han lade denna istället. Peace out, bitches. Men fan, nu kör vi. Ja, nu gör vi. Kan gå upp där uppe. Va? Det är så jävla snygg. Ja, just det. Kanske vi inte ska. Jag är inte jävla klädd för en intervju egentligen, men det spelar väl ingen roll. Skit väl jag i. Ja, vafan. Sådär då. En sekund bara, jag ska fixa lite grejer. Du kan lära upp en legitimation till att börja med. Yes, ska vi se här. Yes, kanon. Yes. Ska jag bara gå hit och ta fram lite papper? Ja. Sådär. Då är jag. Hittar jag rätt papper. Yes. Yes. Svante Bengtsson. Det stämmer det. Nej. Men ja, du flyttar hit för jobbmöjligheter kan man säga då. Ja, precis. Okej. Men ja, innan vi fortsätter, några frågor du har till mig innan nej, vi går in på lite mer. Inte vad jag kan komma på specifikt sådär. Nej. Det är väl om man kanske får några rabatt på bil om man jobbar här. Ja, just nu så har vi tyvärr inget sånt. Men jag nej, håller på att jobba. Jag skämtar bara. Det är bara det att jag är ute efter en bil just nu också. Så. men jag håller faktiskt på att jobba lite med kommunen om att vi ska kunna få lite rabatt i alla fall. Ja. Men just nu så är det så stiller just nu. Men vi får se. Ja, kan du berätta lite? Jag började som vd i förrgår här faktiskt.
Så samma dag väldigt... som jag flyttade hit. Ja, vad spännande. Ja, jag är väldigt ny. Jag har ju jobbat, jag var ju chef på Bendis tillsammans med Erik för. Sen gick han upp i vd och sen gick jag och var vd här. Ja, ja, ja. Så då drar man i det här. Men alltså jag tycker du verkar skittrevlig och sådär, så att jag tycker absolut vi ska kunna fixa en anställning till dig här. Jag tänkte vi kan gå ner så kan jag gå igen lite praktisk information, så kan du få se lite hur det funkar och sådär med begagnade bilar och sådär. Ja, ja, det blir bra det. Så sådär, då ska du... Ja. Får jag hälsa dig välkommen till att börja med. Tack så mycket. Slipp man jobba med sopbilar. Slipp lukta skit när man kommer hem från jobb. Ja, men det förstår jag. Första veckan man jobbar så är det ingen bonus. Men ja. Andra veckan man jobbar så får man bonus. Och då är det beroende på hur man jobbar. Säljer man mest får man 30. Ligger man under så får man 20 000. Okej, okay, okej. Okay. Och jag betalar ut antingen... Ja, oftast lördagar brukar jag betala ut det. Okej. Okay. Så ja. Du kommer ju få det första veckan eftersom du börjar ju på lördag så. Jo, precis. Men här nere är det mer ja, möte. Och sen här nere gör vi alla jobb. Så då här har vi... Här är alla begagnade bilar. Det betyder att då behöver vi inte köpa in dem, utan då har vi dem fortfarande i vårt lager. Du kommer få tillgång till ett dokument sen, så kommer du se massa... Nej. Alltså den där gubban är riktigt eller coola. Alltså. Vilken hoj! Fan, kom fram och var... Avre moppe. Ja. Ursäkta damen, får vi komma in här? Förlåt, absolut. Tack så mycket. Kom fram ur. Tjena! Tja. Är det någon som har en slant och skänker till de fattiga? Har ni en slant och skänka eller? Det är fan dåligt med det. Har du lite mat? Fan, tack annars då. Du bjöd ju på dracken. Mm, och så jag tror jag gav det 1000 spänn också. Fan, vad fest du har. Kanske. Vad fan, du har inte gett mig någonting. Vad fan, du får väl splätta bort. Men vad fan, Jocke, jag har inte sett pengarna. Alltså, fan, det är så jävla tjurrar. Nu kör vi. Goddag, Tessa. Att det här är en svår givet. Hjälp, hej. Let's go, snarare. Är det? Hej. Oh yeah. Hej. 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 Vem du nu är, hej? Det är Albin, fuck face. Vad sa du? Jag sa, det är Albin. Det är bara ströpengar över oss, kom igen bara. Får du pengar, slutar du då? Ja, ja. Albin, alltså, ja, det hörde Albin. Ja, det ursäkta? Hörde Albin. Ja. Minns du inte mig? Jävlar. Där, varsågod, 620 kronor. Nej, antagligen inte. Nej, det är kul. Är det någon som vill ha en dans? Nej, tack. Har du inte fått några pengar? Får vi pengar om vi inte dansar? Nej. Det luktar bacon. Nej. Du får inte pengar när du dansar ändå heller. Nej, men snarare om fan. Skulle vi skaffa en cykel eller? Yes. Men, du är ju Frejas någonting. Nej. Vem? Det här är när vi gör inköp av bilar och samt om det är nya bilar vi är ute efter. Okej. Okay. Så då ställer du dig här som tryck. Sen kan du klicka. Och sen ser du att... Jag tror du kicklar lite här nu. Så du kan göra under stress. Precis. Och då ser du högst upp det. Då köper du in fordon. Ja, precis. Och sen... Ja, precis. Då har du en stor... Där får du upp alla fordon vi kan köpa in. Mm. Och det är inköpspris. Okej. Ingen aning. Ja, nu är hon ju tonåring, du säger hon har fått titta i alla fall. Ja, fint. Så då kommer de ju säga vad de vill ha för bil och sen kollar man bara igenom den listan och letar upp den bilen. Yes. När du har köpt in beroende på vad det är. Ja, det är så jävla svårt när vi inte har dokumenter för att så jävla mycket information i den. Men det finns leveranstider på vissa fordon. Okej. Okay. Och... upp till 50 000 levererar vi direkt. Ja. Mellan 50 000 och 100 000 då tar vi ut en avgift på 5 000 kronor. Okej. Okay. Och är det över 100 000 då kostar det 10 000 om du vill ha leveransen direkt. Okej. Okay. Annars är det mellan 6 timmar och ett dygn som man behöver vänta för att få bilen levererad till sig själv. Okej, okay, okej. Okay.
Och när det är någon som ska köpa en bil så du går in på ställa ut fordon till salu. Mm. Nu har vi ju två stycken fordon där. Åh, den där ena där är jag sugen på. Jag kan tänka mig. Om du klickar ut det ena. Ska jag klicka ut ena bilen? Ja, jag klickar bara på den. Då ser du, då kom den ut framför oss där. Ja, precis. Och har du den ute, vad är det? Då kan du så, då kan du ju... Jag? Ja. Så det finns ett säljfordon längst där. Klicka inte på den. Den, jag har den en grå. Då kommer du sälja det fordon som ser ut till den personen. Okej. Okay. Vad fick du betala för den om jag frågar? Kanske... Och sen kan du klicka bara ställ tillbaka fordonet så kommer du ta tillbaka bilen. Bara, jag betalar bara 14 kronor liten för det. Ja, det händer när jag trycker på det. Ja, men ser vi hur du mår. Fanns man inte skulle köpa 242? Ah, jag fick jobbet. Fan, grattis mannen. Tack så mycket, nu håller vi på att gå igenom allting bara så jag kommer snart. Ja då. Ja, nu gick det där som en dans på rosa. Men... Ja, men jag förstår hur det funkar. Yes, då... Ja, precis, ställer du tillbaka fordonet. Det måste väl varit någon som kanske puttade till den när den stod ute, så det har varit några problem med något. Ja, säkert. Och sen när någon ska köpa så kommer han se till att han har det nära och sen är det bara ge faktura. Om du klickar på den. Ja. Då får du upp en liten ruta. Där kommer du skriva det totala priset på själva fordonet. Okej. Okay. Och sen är det bara att trycka bekräfta. Mm. Då kommer han få en faktura. Och sen i högra hörnet kommer du få upp en grön text där han har betalat priset. Okay. Eller betalat fordonet. Så du ser att han har alltså köpt det. Mm. Om de inte betalar, då får de inte ut fordonet. Okej. Okay. Se till att bara ha en inne på kontoret. Där har du flera inne så... Så be de som inte handlar att gå ut. Ja, jag förstår. Annars kan det bli problem. Ja. Vart Johan? Fan Pontus, jag är inte sopgubbe längre. Okay. Fan vad gött alltså. Vänta, hej. Jag luktar skit. Vet du vart Johan är eller? Ja, precis. Bakom mig. Bredvid mig, höger om mig. Va? Är det mig du pratar om? Där. Jobbar du här? Ja, jag jobbar. Men... Du är nog ägarna av dig. Men... Andra Johan äger också, eller? Nej, ska du köpa bil? Nej. Alltså, våra Johan, han är inte här längre. Walla, varför? Den var på Tobbe, ska du köpa bil? Kom in och pimpa på Bendis. Hur kan inte han vara chef som... Jag såg 240, men inte ens dyr. Vad går den på? Kan vi prata? 21, tror jag. Ja, absolut. Jävlar, suger han. Slå in åt helvet. Jag tänkte på corona och det. Fan, det är ju rimligt. Vad tycker du om den där bilen, då? För jävla. Fan. Ja, en gangster kanske. Ja, typ. Mördar de Johan där inne nu, eller? Jag vet inte. Ja, alltså då har vi turen att vi ser om det händer i alla fall. Fan, bara glott. Ja, jo, det vi ser ju. Det mest ironiska är att jag har 20 900. Oh, nej, ska du då? Men det löser sig snabbt. Vad du hör... där vet du, du får en 1000 lapp där. Nej, fan vad schysst, gulligt. Fan, vill du köpa bil eller? Vad sa du? Hörni. Varsågod. Vill ni köpa bil eller? Nej. Nej, tack. Det är lugnt, jag jobbar här så. Fan, Pontus, jag söker arbetsmedlare. Håll köften. Jag funderar på... Vill inte du köpa bil så kom till Bennys. Är det du som kunde ratta eller? Vad säger jag? Var det du som kunde massa rattar eller var det en polare? Ja, det är min kompis tror jag. Jag kan en hel del om växelspakar. Ja, det var växelspakar du kunde. Ja. Sen vet jag kanske hur man lackar bil. Jag har använt många sprayburkar i mitt liv. Ja, och det har blivit bra så. Ja, ja, det har blivit riktigt bra. Så länge inte det blir fult liksom. Du hör. Nej, det är ju det är klart. Det är väl nej, för att det spelar ingen roll ifall polisen inte... Ja, nej alltså. Ja. Jag var färdig om en husvagn en gång i tiden också. Var det sprayburkar från Biltema? Eller? Ja. Mm, mm. Jag har hört att det är kvalitet. Ja, det är inget fel med dem. Nej, nej. Nej, fy fan. Men man måste slipa lacken först, alltså, den innan. Va? Så att det fastnar på. För man orkar ju inte ta bort hela personens lack. Liksom. Jag skulle bara färga om man oss
Ja, kör han. Ska du föra med sprayburk så är det fan skitsamma hur du gör. Ja, precis. På tal om färg om, har inte du någon fordon så du skulle lackera om? Du, jag har redan lackerat om alla mina fordon hos Pontus. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Mm. Men det går att lackera om och så lackerar vi om till samma färg igen. Det är du anställd? Ja, jag är anställd. Du, din lilla hårunge, du skulle för fan ringa mig om du sökte anställda. Man har varit anställd. Ja, men jag söker inga anställda. Fan, fitta. Jag vill bara jobba hos dig, Pontus. Sök till mig om. Du kan få ta min anställning om du köper någonting till något fordon för över 100 000. Då kan du få min anställning. Absolut, vad vill du ha? Dodge Ram, BMW M5. Va? Nej, det var inte det. Eller va? Ja, så fordontan så får jag bara jobba hos dig. Lamborghini kan du inte få. 1,2 miljoner. Okej, okej. Ja. Du då? Ja, jag är 20 000. Ramon. Bästa. Tjena. Fan, mår du? Jo, jag var bra själv. Jag var på lite semester. Du vet, jag tog ut mina veckor i förtid. Jo, ja. Amodi. Vad ställer jag inte? Amodi. Ja. Nu undrar jag om du är tillbaka. Jag jobbar på Bönnes. Okej. Ja, när jag är tillbaka, vad ska jag göra då? Han försöker tjäna ihop sin bonus. Vad tar bonus? Ja, Tobbe är, han försöker arbeta så han kan få en fullständig bonus. Det, jag ska leta en dricka. Vad fan har gått med dricka faktiskt, helvete. Nu har man några sms kolla igenom. Fan Pontus, du vill inte köpa bil. Tack Pontus, du höjde mig. Jag är faktiskt jävligt sugen på att köpa bil, det är därför jag försöker samla in pengar. Åh helvete. 2 veckor sedan du höjde mig till erfaren, helvete. Det visste jag inte. Det var någon jävla ärtgärna som hade glömt en monster där. Åh fy fan. Jag menar det. Ja, jävla idiot faktiskt. Ja, grön och svart. Men jag hörde så på nyheten att de höjt massa priser och sånt. Ja, vadå? Så jag antar att för mina priser, jag har inte ändrat i butiken så allt är väl slutsålt kanske. Ja. Det är helt tomt nu, men... Ja, tur att jag har på lager. Ja, bra det, för ni köper in 51 kronor styck. För hur mycket? 51 kronor styck köper ni nu. Åh, helvete, så där kaos. Mm. Vad är det billigaste i sådant man kan köpa? Fattar läget, bror. Fan, vad snygg du är. Ja, jag kommer inte säga detsamma på den. Tyvärr. Vad då? Är du väl stilig, men jag vill inte kalla dig snygg. Nej, men jag är snygg faktiskt. Nej, valla. Han är ändå lite lika vad han tänkte jag säga. Ja, jag är mycket snyggare faktiskt. Ja, du har lite mer hår på huvudet. Ja. Kanske snart då. Dags att klippa sig lite till nästan. Ja, det börjar nästan växa sig när man. Har du gått över gränsen om man skickar sms till akuten? Vad är detta för någon som vill pimpa bilen? Det är nog lite över det just kanske. Vill du pimpa ambulansen? I skjortan där har vi Tobbe Kvast. Han jobbar på Bennes, han har gjort det här länge. Jobbar du här? Jaha, han där ute. Ja. Det där är Erik Söder. Erik Söder, sluta jobba här. Det där är Tobbe Kvast. Det där är Svante. Och det där är... Vad heter du, Abde? Svante. Vad är det, bro? Ja, han heter Abde. Så Abde Svante. Det här mod är här faktiskt. Vem är Svante, säger du? Han sa han är Svante. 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 Ja, trevligt. Hej, Abdi. Väldigt trevligt. Vad jobbar ni med då, Abdi och Svante? Jag jobbar här. Nej, valla. Ingenting. Nej, du jobbar här faktiskt. Jajamensan. Perfekt. Ska jag försöka fixa någon som vill pimpa bilen åt eller? Ja. Just det. Jag vet inte vad jag äger för fordon längre. Jag har min jävla Benny-bil som är... Sån där lowrider och sen så har jag min cross. Just det, en lowrider. Vill du köpa den? Om jag vill köpa den? Ja. Vad ska du ha för? Jag vet inte. Kolla, jag vet inte vad den kostar ens. Mm-hmm. Runt 20 tror jag köpte den och sen fulltrimmade den och lite sånt. Och pimpade den så den är sexy. Mm-hmm. Ja, nästan lite lika sexy som mig själv faktiskt. Ja, du är faktiskt tjock sexy alltså. Gillar frisyren. Mm. Tack detsamma. Fin jacka, skjorta, röd sak. Åh, tack. Åh, hallå? Är du?
Ja, ja. Vad mysigt att vara här inne då. Åh, oh, fy fan. Vad är vi gör? Väntar vi på något eller hänger vi bara just nu? Ja, jag väntar på att du ska hitta kunder. Jag har ingen bil. Just det. Sprang ja, så jag är kunden här. Vad vill du sälja? Jag vill sälja så mycket som möjligt, så du, vad vill du köpa? Eller jaha, du ska hitta kunder till Benny sen. Ja. Ja, ja, men där fixar vi. Jag kan kanske pimpa någonting. Så jag har alltid pimpat allting. Ja, men för mig så kan jag visa upp vad vi har för något. Kanske kan pimpa till mina byxor lite, för de är riktigt fula faktiskt. De sitter lite tajt, eller? Vad ligger bara? Vet inte all. Vad vill du? Han glänser lite för mycket, du vet. Hamoudi, han är riktigt stjärna faktiskt. Har du ens råd med moppe? Hur mycket pengar har du? Kommer man få en oväntad grej i huvudet nu, eller? Ja, han bör nog flytta på er. Vänta. Ja. Åh, snälla, kan jag få moppe i huvudet så att du gör det? Då har jag den här. Vänta. Skicka den i huvudet på mig. Ursäkta. Skoja bara, du är så jävla stilig. Ja, det sa man. Alltså, Rickard, han försvunnit helt också. Visar inte. Vilken jävla Rickard. Yes, jag har en ja. Moppe för 12 000. Jörgensson. Vad sa du? Litton. Jörgensson. Ja, du vet inte, han var rik som fan i alla fall. Ja, jo, Rickard Jörgensson var jävligt rik. Ja, han var öppet, va? Ja, jag hörde han där. Jörgen var också jävligt rik, alltså. Mm. Han har ju två lambo som han inte använde, så han frågade om han kunde låna ut den. Det här ville han inte. Vill du veta en sak nu? Ja, vad vill du berätta? Det där. Ja, ah, vad är det monster som du hade glömt? Ja. Eller vad det var? Ja. Gott. Vad är det för något jag vill liksom vissla nu? Du springer som en galning. Ja. Sluta vissla, annars kommer du göra samma rörelse som du med fingrarna upp i din röv. Helvete alltså. Det är aggressivt, jag gillar det faktiskt. Jag skojar bara, vill du köpa bil i det? Gör ni det? Vad står det på din keps? Varför det? Vi kör rapper och det som förlorade får åka och pimpa något på Dennis. Bigness. Så jävla affärsman du är. Vad heter du då? Typ fitness, fast bigness. Erik, man är chock, kanske. Vart jobbar du? Vad sa du? Vart jobbar du? Nej, ge mig inte den. Jag är vd på Dennis. Vad spelar du? Ah. Söker du anställd eller? Nej, vi gör inte det tyvärr. Vi kommer ha en rätt. Vi söker kunder. Men jag ska kunder. Kan mycket om växlar. Kunder behövs. Jag vill inte pimpa min jävla bil hos er. Va fan? Här går någon annanstans då. Ja, inte just nu Pontus. Men det kan jag fråga med ekonomen så kan du få en bil lagad. Du får fan samma företag. Nej, jag skojar. Nej, jag söker ingen. Ta en jävla rumpa trail och dra för fan. Vad fan jobbar jag? Hamoudis taxibolag AB köper faktiskt. Jag söker anställda ibland. Vad är det för Pontus? Och sen så Hamoudis livs AB också ibland. Nästan så att och sen Hamoudis knarksäljning AB. Fast det är bara... Karin, hörru. Karin Holmberg. Ja. Karin. Vem är Karin? Han är Karins glassar. Jag har hört att Karin Holmberg är riktigt jävla pangbrud alltså. Ja, du ser vad det är. Vem fan har blivit genom den där vid helvete, jag tog hon i göten igår. Men vad är det här för gäll där borta? Vänta. Vem fuck är det då? Jag har bara knullat honom. Jag har inte frågat vem fan hon var. Svante. Men lite brunhårig. Ja. Jag kommer tillbaka sen och så ska du få köpa någonting. Ja, låter bra då. Ja, jag har lite pengar. Jag vet ju för fan inte ens vem det är. Helvete, mother, I like to fuck. Du, det är din mor. Yes, men då ska vi lösa det här. Nej, det är inte min mor. Får du en faktura på 12 000 då? Jag vet faktiskt inte vem det är. Pontus, har du en bil här? Jo. Vad har du för bil? En säker. Demonåken där ute. Nej, helvete, det blir så rik igen. Ja, köpt det. Intervju med dig. Ska vi behöva det kosta eller? Ja, absolut. Schysst. Tror du det hade brått om jag tyckte Malik då? Nej, Malik, han ljug för dig. För eller för ska möta? Nej, jag och Johan skulle fixa någonting. Oj, aj, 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 aj. Oj. Han tog den vägen, okej. Okay. Han laddade rätt ut. Åh, jävlar. Fan gör han nu? Jag vet inte vad han gör. Nej, jag ska bara kika på den där 240, ska vi se, kanske. Åh, jävlar, då kanske du kanske får min första bil, ja. Vad fan, har ni ingen sån begagnad inne då? Nej, det verkar inte finnas någon begagnad inne. Kan du kolla det? Ja, jag ska gå och kika.
Det som finns för det priset begagnat, det är en Kuruma och en Intruder. Jag ska bara kolla hur det går till om jag ska köpa en till mig själv. Liksom. Ja. Koll på det. Jag har fan tänkt på att köpa en sån där nu i vinter alltså. Ja fan, den måste man ju ha. Ja, jävla roligt. Fantastiskt. Fem att det var turbo också. Ja. Fan. Ja, den går säkert skitbra alltså. Det tror jag nog. Jag hade en 240 hemma, men dum som jag var så tog jag tåget ner hit och lämnade den hemma. Ja, men vad fan, ja, det var dumt alltså. Ja, riktigt idiot. Ja, vad fan. De jävla 242-arna, det finns ju inga kvar. Ja, men ser det synt av. Så inåt helvete. Ja. Men då måste jag åka och byta om jag ska jobba med sånt här. Ja, helvete, det går inte att gå sådär nu. Nej, inte. Jag måste kostymnissa här. Ja, för fan, det ska det bli. Ja, nu då. Tror inte någon går på att jag jobbar här om man går klädd så. Nej, jag tror det då. Kommer in och bara, jag ska köpa bil. De bara, vart är han som jobbar här? Jag bara, ja, det är jag. Säljer du knark eller? Ja, precis. Vad jobbar du med här egentligen? Ja, han har knarkodling. Var du portvakt eller? Ja. Hur fan? Han är väl var klar alldeles strax. Vad sa du? Han är väl klar alldeles strax, tror jag. Ja, jag tror det säkert. Var skulle Pontus? Jag vet inte fan vad han skulle. Så jag ringer och kollar. Ja, bra. Okay.